Nej, men Linda och jag, vi var på grabbarnas hotellrum idag. Och vi tänkte, vi måste ju gå in och kolla. Det talar ju om faktiskt lite hur personen är. När man går in i deras resväska, deras garderob och allting. Passaporte? Nej, men gud! Kolla hur han ser ut. 64, nej, hur gammal är man då? Men hade han bara två par kalsonger, alltså helt ärligt. Jag måste kolla in necessärerna. Rexona Girl har han. Tjejparfym. Men gud, vilken äcklig hudkräm, det luktar bajs. Men du, varför ligger det ett runkpapper här? Vad är det här? Glitterspray i guld. Oh my god, han har... Ja, men glitterspray i guld. Ja, men, ja. Det kanske har varit på så här firande. Ja. Vad är det här? Det här är olagligt. Det är ju... För, alltså, alltså, man har ju sånt i sånt här. Det är ingen av er som känner till, eller? Tror mig, jag vet om någon. Jag har ju provat för att... Shit, alltså, hur fan kan en idiot? Hur fan kan han ha med sig såna här grejer? När jag hittade de här grejerna i den här väskan så blev jag skitförbannad. Det är saker som har stått för mitt förra liv och det är ingenting som jag vill ha att göra med idag.